I den här videon så tänkte jag baka lussebullar eller lussekatter eller saffransbullar eller vad man nu vill kalla det. Jag ska göra det i alla fall. Och sådär. Och den här gången så har jag någon så här blandargrejmoj som ska hjälpa mig att blanda. Och sådär. Så ja, vi kör igång. Första man ska göra är att ta i jäst. Alltså det är sjukt mycket jäst. Alltså det är ett sjukt mycket. Alltså det är sjukt, det ska komma bli så mycket. Alltså jäst, det är sån konstig känsla att röra jäst, tycker jag. Vi ska inte ta i all mjölk utan någon anledning, men vi ska ta i mjölk. Och vi ska ha en halv liter mjölk till hela receptet, jag vet, det är skitmycket. Så, och det här är en halv liter. Men den här gången använde jag sojamjölk, det gjorde jag inte förra gången, men den här gången gör jag det. Och då så ska vi bara ta i lite grann då, inte allt. Typ sådär. Och sen så i början typ ska man, kan vi inte använda den här, utan gästen ska liksom typ lösas upp innan den går att använda. Så vi tar en liten träslev. Gör det på traditionellt sätt. Tills det inte är några klubb. Och där då i princip all jäst liksom smältat och så. Jag vet inte hur mycket som måste smälta heller. Och sådär. Och sen är det bara att häva i ingredienserna. Och sådär, jag vet inte vilken ordning man tar det. Så vi bara kör på. Vi tar i lite smör. Och sådär. Och jag länkar ett recept nu i beskrivningen. Jag skriver inte receptet för att jag tänker att det är typ samma, det finns väl bara typ så här ett recept att gå efter, så att jag hittar något som är liknande till det jag använder. Det är så här typ bärsgrå. Okej. Vi ska ha i 2 dl socker. Det är spänt för 0,5 gram. Så 10 deciliter då. Okej, och då tänker jag så här att vi kan väl då kanske sätta igång apparaten. Ja, det har man den här. Så. Den här ska flyttas. Hur gör jag? Okej, så. Ska vi flytta den här till mitten. Sådär. Så, då kör vi. Så, nu har jag bytt tröja också så att inte min favorittröja får gris på sig. Alltså jag förstår. Thank you.
satt när och redigerade när jag insåg att jag har inte gjort något outro. Jag glömde visst att göra ett outro när jag spelade in den här videon. Men, och alla liksom lussebullar är i frysen. Men vi gör ett outro här. Lussebullarna smakar precis som vanligt. Var jättegoda. Jag har ett länk till ett recept här nere som jag kanske sa tidigare i videon. Och sådär. Och den där flätan som jag gjorde också, som jag visade i det här lilla grejmojet. Den blev också jättegod. Så att, japp. Och det är faktiskt Lucia när jag gör det här introt. Så att, eller här outrot, så att jag redigerar det här faktiskt på Lucia. Och det är därför den här kommer ut lite senare på dagen än vad den brukar, just so you know. Så ja, jag är faktiskt jättestressad nu, måste jag klart allting, så var dig själv, var unik, var en diva, stanna divor.